När vi var i Kambodja umgicks vi med ett gäng kristna ungdomar. En av killarna, Mala, lärde jag känna lite mera. Han har en dröm att åka ut som missionär. Jag fick berätta för honom hur Gud tog mig ur en svår situation i mitt liv. Det talade rakt in i hans hjärta, för han gick just då igenom samma sak. Och Mala delade med mig om sin vision att ta evangeliet till de onödda. Och jag fick verkligen ett hjärta för Mala. Och vi hade väldigt roligt tillsammans. Och jag tror inte jag insåg då vilken betydelse vår vänskap skulle ha. Men jag tror att Gud använde våra team att uppmuntra och utmana Mala att gå ännu mer för Gud. Hon föreställer en glöd, en liten glödbit. Och det kommer en vind och blåser liv i den. Och elden växer till en stor löpeld. Malas vision var som en glöd. Och våra team kom som en vind och gav liv till drömmen. Mala fick se att det kan bli verklighet. Att det är möjligt att även som ung att åka ut som missionär. Och Malas dröm börjar nu växa. Han går nu i en bibelskola och Gud arbetar i hans liv. Och jag är övertygad om att Gud har stora planer för Mala. Och en av drömmarna han har är att komma till Sverige med team, så som vi kom till Kambodja. Så vem vet, kanske att jag får träffa Mala i Sverige. Awesome. Sorry, I forgot you.